long lasting serien från Löwengrips hårvård är verkligen en stor favorit. Och den passar för alla. Passar för normalt hår, passar extra bra för de som har färgat hår och vill ha något som är färgbevarande och även UV-skydd. Så kommer den bevara färgen ännu längre. Är även återfuktande och innehåller bambuskottsextrakt som gör att det bygger upp hårstrån. Håret känns nytvättat länge när man använder de här produkterna. Och det är ingenting som torkar ut håret utan det är väldigt milda rengöringsingredienser i dem. Så att man kan använda dem varje dag utan att man skadar håret. Och den har en doft av mango och persika så de doftar verkligen ljuvligt. Fantastisk serie.